Inte orkar med det. Ja. Men du ser, det börjar bli trångt där nere. Ja, det är där det börjar bli trångt. Då ser du, där är... Här ser man tydligt var det svänger, ja. Grovt. Och så här är mellanskikt. Förstyrning. Man hör ju att det susar. Mm. Fan, om repen skulle gå av, vad svårt vi skulle få att dra upp honom från den där kil. Ja, jag visste att det kilat ner då. Ja. Vad sa du att? Ja, det ser du. Det blir en jätteskillnad då. Det är en stor skillnad. Ja.